Oj, 9. Träffar tavlan. Jag var så jävla rädd så jag visste inte vad jag skulle göra. Håll med om att det känns jävligt mycket bättre. Det är obehagligt. Obehagligt. Kan den vara hur som helst? Ja, när det är sån där pilbulla så kan du få den hur som helst. Kom ihåg några pekfinger bakom. Ja, det har du. Naturbegåvning. Är det inte du som brukar säga att man är så jävla klen när man skjuter sådana här bågar? Men det kostar rätt mycket faktiskt. Eller? Han drar i Är det varven. din kropp? Fan vad jag hör dåligt just nu. Dra med ryggen. Där ja, mycket bättre. Jobba med ryggen. Åh, pil i bil nästan. Ja, bra.